pratade i telefon. Bilen. Jag har sett ganska många. Ja, jag bara satte mig och tittade i telefon. Och så när jag märkte att det här är någon var, då började jag filma också. Samtidigt har det också sett kändes det som att han kört i hög hastighet in i Åhléns huset? Jag trodde det var en olycka. Så det var, alla som var där och tittade, de bara sa, vi vet inte vad som är. Men så såg ni inte den här, det är lastbilen som körde in där. Så då märkte folk också såg de lastbilen. Det har ju varit terrordåd i Berlin och i Frankrike där, men, och även i London nyligen där folk körde in i människor och människor dött. Hur snabbt tog det innan du insåg att det kunde vara något liknande? Alltså det här är Stockholm är i fara. Så jag liksom att vi tar inte det här små signalerna som heter